Ja, kära vänner. Regnet smattrar mot fönsterbrädan. Det är svensk sommar. Men det hettar till. Det hettar till något så in i helvete på sina håll. Och för all del på allt fler kanter. Perspektivet vidgas. Människor blir mer medvetna. Folk börjar se, folk börjar förstå. Folk börjar se optiken, bilden. Man har krympt sekvensen, hastigheten hela tiden. Så folk inte blir lika drabbade av sitt minne. Sitt, ska vi säga, begränsade koncentrationsspann också. Att komprimera utvecklingen över tid gör det bra mycket lättare att förstå vidare perspektiv, att saker faktiskt korrelerar i förhållande till varandra. Korstabulering. Vi har tjatat lite om det där. Vi har tjatat om en hel massa saker. Och de här sakerna verkar ha bäring på verklighetens ljus. Just idag. Idag som det är den första dagen på det andra halvåret. Den 1 juli 2022. Och fantastiskt nog så är det en fredag. Och fredagar, ja, minsann. Kära vänner, då är det dags för ett fredagsmys. Ja, det där är ju lite speciellt. Och det här är över hela linjen. Det är över precis hela linjen. Och ni ska ha det största och tack för allt ni gör i det här. Helt otroligt. Helt otroligt vad bra det här blir. Och tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som vanligt finns en poäng för er som inte är så väl bevandrade i det här att hänga på de här lite mer underliggande poddarna i det här, det lite enklare perspektivet. Och som sagt, med stor fördel kan man dela det här med Free People's Movement till en internationell publik. Den är på väg att rulla in i det här landet utifrån. Och det kommer att bli, som jag sagt här, kommer ett anslag, skapar någon form av spricka. Och sen kommer vågen med kraft. Och den kommer genom det amerikanska valet. Så är det. Och det här har varit i säcken, har kommit på sig under väldigt, väldigt, väldigt lång tid helt enkelt. Och tamme fan, om det inte är så, att upp ur hålen på Estonia. Ja. Men har man sett, ja, har man sett. Tänk så det kan bli, alltså bara sådär. Ja. Det är alltid från Peter den Stora alltså och de här ryssbränningarna till jag vet inte vad alltså. Historien går igen hela tiden. Allt tycks hänga ihop alltså. Det var inte fullt så mycket som skedde av ren slump som av en strategisk bakomliggande planering. Nej, det var ju inte det. Det var ju inte det alltså. Tänk så tokigt. Tänk så tokigt alltså. Kina. Med sin kritik. Med ett fåtal svenskar. Ja. Och dessutom under 200 år. Ja, som den här familjen har trakasserat hela världen. Jaha. Ja. Det där är ju speciellt. Och sen ska jag slå ett slag för, jag fick en liten påminnelse där om att det är inte bara Charlotta Rexmark som faktiskt lägger ner lite tid och energi på det här. Och, utan det gör ju även Christina Grossi då på senare tid efter den här lite mera att hon skulle tagga ner det där. Men så har hon väl då gjort en, ja så att säga,
en förtjänstfull insats i att försöka förklara det här med monetärmekanik och såna här grejer. Och det är ju bra alltså, det är det jag menar. Det handlar ju mycket nu om att vi ska enas kring en problemformulering. Sen behöver vi inte vara sams om ett skit i övrigt liksom. Och för många av de här, nu är det ju många som är griniga, för några stycken som är griniga i alla fall, för att jag raljerar kring det här med platta jordar och rymdödlor och allt vad det är i det här. Men vi får nog ändå finna oss i att vi får hålla oss till resonemang som går att leda i bevis på saklig grund. För att det är oerhört, ja, alltså det är ett oerhört litet antal utvecklingsriktningar som styrs av om huruvida jorden är platt eller inte. Så vi kan nästan förbise den detaljen alltså. Det är inte så mycket som kommer liksom påverkas av det ena eller andra i det här. Alltså den ackumulerade räntekostnaden skiter höger fan i om jorden är platt eller inte. Det kan jag garantera alltså. Det är helt säkert. Och argumentet då, ja men de har ju ljugit då liksom. Ja, och? Har du aldrig ljugit eller? För att klara dig själv eller? Så. Jaha. Och vad skulle de vinna på det liksom? Vad är liksom, ja. Vad är den strategiska nyttan med att köra det då? Vad är liksom poängen? Ja, så det där, det får vara som det är helt enkelt. Men Kristina Gross i alla fall, det ska jag nämna också då, för det var någon som påtalade det. Hon har faktiskt också lagt ner, och det jag har faktiskt sett det också. Men ja, jag vill inte påstå att jag tänker på så mycket annat jämt alltså. Men ja, jag tänker i alla fall lite grann på andra saker också, men jag hann inte få med det. Så det ska jag säga också. Tack Kristina för den delen, bra jobbat. Ja, och det här med den globala delen och Kina till exempel. Och Ferdinand Marcos junior svors in som president för Filippinerna. Och var kommer det här att ta vägen då? Liksom det här situationen mellan Kina och republiken Kina-Taiwan. Alltså, ja. Med tillkännagivande av en pro-kinesisk filippinsk president, det kan ju ha skickat vissa rörelser genom Taiwan alltså. Och det här det minskar ju inte spänningarna, kan man i alla fall inte utåt sett. Men frågan är vad det här är egentligen alltså, om inte det här har varit säkert innan det kommer på sig rätt så jävla ordentligt alltså. Det är lite grann som att Tories drabbas av en jävla massa otur nu hela tiden alltså. Boris, han ja, han spelar verkligen en bländande teater måste man säga alltså. Fantastiskt, den mannen, han, det tar nog en hel del tid att fixa frisyren på honom, för han ska se helt bortkommen ut alltså. Mm. Det kan man nog fan misstänka ganska på ganska goda grunder att det gör alltså. Mycket skickligt typ det där. Ja, hur som helst, Taiwan och Filippinerna är redan intresslade i en tvist av en polynomö då. Och Taiwan kallar den här ön för Taiping, medan Filippinerna är Ligao Island, och internt som Ituaba. Filippinernas utrikesdepartement säger att ön tillhörde dem som nu har kontrollerats av Taiwan. Ön ligger djupt inne i Sydkinesiska sjön där. Och Taiwan har varit inblandad i att genomföra övningar med skarpa vapen då på ön mot Kina, vilket verkar störa Filippinerna. Filippinerna har skickat klagomål angående kontinuerliga operationer över ön som Taiwan har avvisat. Taiwan anser att man har rätt att genomföra sådana operationer i anslutning till ön och utför alltid varningar om sina övningar i förväg. Alltså det här trasslar på då. Och vad ska vi säga? Det här är ju den asiatiska delen av den här kulissen. Precis som vi befinner oss i kärnan på den skandinaviska delen. Och då får man tänka lite grann på det här. Vilka krafter som har exploaterat vilka andra under lång tid då, om man säger som så, med stormaktstider och allt vad det är i det här. Och ja, det här är ju liksom som det är. Och ja, Kina och expansionistiska drömmar. Man kan säga att The Global News är ju förtjänstfulla, så därför finns alltid en anledning att nämna vad de skriver, och det är väldigt sällan en korrekt analys, så om man säger. Det finns ju alltid. Men det måste som sagt tas i steg också. Det ska man inte heller underskatta vikten av. Utan i det här fallet kan man nästan tänka sig att så efterblivna är de inte. Saktfärdigheten får ha gränser. Faktiskt. Mm.
Även om man i dagens läge kan konstatera då att i ryska medier eller MSM-medier då, så är ju nivån på värdeladdningar och informationsinnehåll, signalvärden alltså, medialt sett, rätt så väsensskilt ifrån vad man skulle kunna kalla det för i västvärlden. Alltså, i västvärlden är man inte framme vid den riktigt att det finns institutionaliserad korruption. Det finns ingen gammal sovjetmedborgare som lever i villfarelse om att det inte finns korruption i något som helst sammanhang i Ryssland. Det tror de inte på helt enkelt, av förklarliga skäl. De har sett att det är så. Ja. Men så ser det inte ut här i västlandet, eller västland. Och framförallt kanske inte i Sverige, som är då en humanitär stormakt och ett föredöme för alla andra länder som vi själva ser på saken. Och det kommer ju bittert att visa sig hur det här är ställt i förhållande till verkligheten. Det finns liksom ingen diskussion om den saken. Det är bara så jävla givet nu. Jaha, och i Saudi så händer det ju liksom en massa saker. Och Estland brukade frakta olja till världens största råoljeexportör under de senaste månaderna. Uppenbarligen kom oljan från Ryssland. Och Estland importerade 8 miljoner fat eldningsolja under de första 5 månaderna 22. Och de flesta kom från Ryssland och återexporterades igen enligt Imam Nasseri, verkställande direktör för Mellanösterns konsultföretag FGE. Alltså. Saudi orienterar sig mot Estland med 3 laster importerade från Tallinn under de senaste månaderna, maj till juni. Och även om det går i spiral med sina affärer, håller Ryssland ett öga på att hitta nya ansikten på den globala marknaden för handel. Och det här handlar om de här embargorna, sanktionerna då. Och det här med baltiska staterna, vad är det för någonting egentligen? Har de så att säga någon rättslig kapacitet egentligen? Eller hur ser det här ut egentligen? Och det här sammanbrottet av Warszawapakten. Mm. Vad är egentligen den rättsliga grunden, den rättsliga statusen för de här länderna i den meningen? Mm. Är det liksom klara rågångar i det i så motto? Eller är det liksom någon form av konvenans eller hävdvunnen rätt? Eller? Och när ska man veta det då i så fall? När det, om inte det finns avtal i grunden, och där finns det ingen så att säga bäring på dem i dagens läge. Det har man skitit i alltså. Och när blev det ena blev det andra och vice versa, när blev det så liksom? Och vem bestämde det på vilka grunder? Mm. Ja, uppenbarligen så är det ju så att Warszawapakten börjar ju trassla där med det där Gdanskvarvet i Polen där. Det var ju det. Mm. Och de där broschyrerna, eller vad ska jag säga, flyers och såna grejer och pamfletter som tryckte i Sverige till exempel. Mm. Just det, sånt ja, i Malmö där var det. Det fanns några lager där med massor med sådana där grejer också. Ja. Just det. Mm. Och en av huvudarrangörerna till den här solidaritetsrörelsen, en kvinna där, hon fick ju till och med fly när Lechowans blev president. Men han fick ju jobb på Pepsi. Ja, jag tror det. Men det kan ju vara sådana där grejer som många undrar. Hur kommer det här sig egentligen? Hur kommer det här sig egentligen? Man vet ju inte riktigt. Ja. Så där alltså, och NATO har ju sagt att man ska då placera ut 300 000 soldater nära Östersjön och Östeuropa för att få en chans att matcha den ryska makten som bara kommer att förvirra den redan krigsdrabbade baltiska regionen. Ja, jag vet inte vad de ska försörja sig på riktigt, men det kanske är amerikanska skattebetalarna som ska försörja det här då. Eller hur har man tänkt sig? Ja, systemet är ju skuldmättat så det gör väl ingen skillnad. Men jag frågar är om det kanske är så där jävla bra alltså. Är det där långsiktigt hållbart? Går det hem liksom? Skapar det förtroende hos marknaden? Ja, det juridiska systemet i Baltikum får vi säga, det är ju så att säga fastställt till att vara finansierat av särskilda intressen då. Knut och Alice Wallenbergs stiftelse till exempel och så här. Mm. Jag har mycket juristlinjer där som är finansierade skolor, universitet och så vidare. Mm. Är de här utbildningarna ägnade åt att gynna några särskilda intressen då? Kan det vara så? Kan det vara så att det inte är det?
Utan det är den här... Nej, det kan ju inte vara. Det kan inte vara den fromma patriotismen liksom, om det är andra länder. Det går ju inte. Nej, det är konstigt det där. Men det är ju lugnt ändå, därför som alla har ju insyn i de här verksamheterna som de här stiftelserna bedriver. Alltså det hade de inte. Då hade de inte det. Nej. Hur funkar det då egentligen det här? Ja, det kan man ju faktiskt undra om det här verkligen är seriöst alltså. Men det måste spelas ut på det här viset för att optiken ska bli tydlig. Då måste man så att säga krympa sekvenserna alltså. Det får inte vara för långa hopp här nu. För då minns inte folk. Det stannar liksom där. Människan, det måste förenklas i den meningen. Folk tror att det är så att säga i sidled eller tvärs då. Eller kors. Så tabelleringen, det är det som är det svåra. Men det är inte det som är det svåra, utan det svåra är tiden. Hela tiden. Det måste krympas. Det går inte att skrika inflation. Och folk, ja, det skit man vill i liksom, jävla, har man hört hela livet liksom. Och dessutom handlar det inte om inflation, men man måste trycka ner eller trycka ihop tidsaxeln så folk kan se att det spelar ju faktiskt en rätt stor roll om man ska betala 30 spänn liten eller 10 för diesel. Men det är klart, eftersom alla tankar om skogsmaskinstankarna i Norrland, så skiter de i det också. Ja, det satt djupare än så helt enkelt. Det är ju lite sådär halvtråkigt kanske. Ja, och Saudi är ju liksom... Saudi-Arabien ökar ju på importen då av rysk eldningsolja, eftersom det finns inga sanktioner som hindrar det här då från att hända. Och det är ju lite speciellt alltså. Och det verkar ju precis som att den här Mohammed bin Salman och den här Vladimir Putin kände varannas. Bortsett från att de high-fivar på det sättet som gör att man undrar, det här kanske är lite teater alltihopa. De här kanske håller på med illistigheter bakom ryggen på alla för att skapa någon form av reflexiv kontrolleffekt alltså. Ja, de måste kanske tydliggöra det här. Och som sagt, ryska medier nu är inte att leka med i förhållande till vad västerländska är. Det där är konstigt alltså. Man är bra långt kommen. Vi ska inte säga att de som följer den här kanalen ligger långt efter. De ligger inte efter alls. Men därför att man har från rysk sida heller ingen så att säga, kännedom om hur det här ser ut i grund och botten. Det finns ett ytterligt fåtal antal människor i Ryssland som faktiskt känner till vad Investor är överhuvudtaget. Så. Och ja, som sagt, nu kommer vi liksom till den punkten där det här så att säga, man måste växla här nu. Och antingen så enas man om att det finns en problemformulering värd namnet. Eller också gör man ju inte det. Men det här med att sitta och vara kompis med varandra utan att, så att säga, adressera något problem eller en problemformulering så att säga, kan åtminstone tänkas få bäring på och till att bli en lösningsorientering. Det här måste liksom... Det handlar inte om att vi ska enas i den meningen att vi ska enas som människor. Vi ska enas om vad som utgör vårt gemensamma problem. Det är det som är själva saken alltså. Och helt säkert är att vårt största gemensamma problem... Och för lever man inte på kort sikt så lever man i alla fall inte på lång sikt. Så det spelar ingen roll egentligen då. Ja, och om det största problemet vi har och som vi står inför är huruvida jorden är platt eller inte. Då kan man säga så här, då sitter vi lite halvdåligt till alltså. Men det är svårt att se hur folk tjänar någonting på den villfarelsen i så fall för att tuta i oss. Ja, jag ska inte uppehålla er med det eller mig med det mer i det här i alla fall. Det är som det är. Och ja, det är speciellt alltså det här med den här ryska oljetvätten då med Saudiarabien som ja, medhjälpare kanske. Men det kanske var planerat. Kan det varit så alltså? Kan det ha varit så? Jag vet inte. Vad sa vi egentligen om det där saudiska konstiga liksom, den sunnisektoristiska extremism skapad på 20-talet liksom
Och så det här, ja, konstigt alltså. Wahab tog hand om tolkningarna och huset Saud tog hand om de religiösa liksom viktigheterna då, Medina och Mecca och det här alltså. Ja, var det stenhårt där alltså. Och sen så ja, vad konstigt där. Och Lawrence of Arabia där. Arabiska upproret 16. Ja. Vad konstigt. Sykes-Picot. Här ska genom söndring. Saudi Ericsson. Ja, inget utrikesdepartement klarar sig utan en underrättelsetjänst. Och en underrättelsetjänst utan telekominfrastruktur. De får ringa Rothschild och be om att få låna brevduvorna. Alltså. Mm. Det kan ju vara så. Alltså. Ja. Ja, den här motviljan mot att diskutera det här, såna här termer. Och det är ju så att har man någonting att säga så då kan man ju säga det. Och så kan man ju ange grunden till varför man resonerar som man gör. Så är det ju möjligtvis på så sätt att man kan komma framåt tillsammans och resonera det här fram och tillbaka då. Mm. Men att tvärt då liksom... Det är oerhört svårt att visa det ena eller det andra att det inte är bloddrickande rymdödlor som gör det ena eller det andra. Det är oerhört svårt att visa att det inte är så. Men av någon anledning så tyckte det var lika svårt att visa att det är så. Det är ju konstigt. Medan vi väldigt sällan då, så att säga... Vi påvisar gärna, det ser ut så här därför att alltså. De här sitter upp, de här personerna fanns på de här positionerna. Vid den här och den här tiden. De gjorde så där och konsekvensen blev det där. Sen kom de där personerna och så gjorde de, så kan vi följa det här framåt. Ja, hela tiden. Inom ett givet perspektiv, och så kan vi sätta ihop det med andra perspektiv och så kan vi få en vidare bild av verkligheten. Och det är ju klart att det är ett sätt och så måste man också göra. Men sen för att göra det här idag då till, om vi ska säga så här, man kan skapa den här optiken, och handlar det alltså om att krympa tidsaxlarna alltså, eller de här sekvenserna alltså, så får de ju bli kortare. Det är ju liksom inte så att det kommer in en jävla massa mer pengar som trängs om de beskrivande posterna liksom, eller vad man ska kalla det för, de beskrivande positionerna, och därför får de en mindre andel beskrivande position per enhet valuta. Så är det ju inte. Det är ju självklart att det inte är så, det fattar alla. Men det är svårt liksom att, ja, så att säga, göra tillräckligt bra pedagogik så det går så liksom. Det är inte riktigt så enkelt. Och ja, ibland kan man ju vara barnsligt naiv då när det handlar om hur lätt man tror det här ska vara att få människor att ta till sig och förstå, anamma, göra så, skapa revision av deras känslor och grunder när värderingar. Anar inte, eller många anar inte hur liksom, man kan bedra sig ordentligt där alltså. Man kan tro att det här går ju fan lätt alltså. Det är inte alltid så. Så det är lite sådär halvkomiskt, och där är det ju som så, det är absolut så att ingen blir ju gladare än de som konstaterar att det kommer någon annan som förklarar det här bättre då. Och det är ju jättebra alltså. Så. Det är liksom det som gäller. Det handlar om folkbildning, det handlar om individens utveckling. För det är bara därigenom som samhället kan utvecklas. Mm. Och sen må det ju låta liksom förmätet eller storvulet då, och säga att det är liksom en annan nivå. Men det är ju fortfarande som så att det här måste liksom föras på olika plan i den meningen. Och jag tycker naturligtvis det är bra om fler sköter breddarbete, tar med sig de nyvakna i det här. Och titta på dem. Eller det informationsmaterial som faktiskt redan finns alltså. Det är ju inte svårt med en sökruta på en blogg liksom. Det är ju ganska enkelt. Och det finns ju hur mycket som helst idag alltså. Det går inte ens... Det är otroligt mycket. Ja.
Och det handlar ju mycket om det här med Sverige och Sveriges roll i det här. Och det här med begränsningar av resandet tycks vara någonting jättespeciellt. Alltså efter kökaoset vid Landvetter då, här öppnas en ny lokal för provisoriska pass. Vilket jävla tjat det är om det där, alltså konstigt. Mm. Och de här passen alltså. Mm. Konstiga grejer. Mm. I början på 1900-talet det fanns inget sånt där överhuvudtaget. Jag skulle kunna säga att rörlighetsbegränsning är någon form av frihetsbegränsning. Så. Mm. Mm. Det är mycket speciellt. Mycket speciellt faktiskt. Det är inte bara angående ägande och sådär som man kan se fram emot en rätt så omvälvande förändring. Det gäller andra saker också faktiskt. Mm. Men nu är väl kanske mänskligheten så sargad att det här måste tas i delar helt enkelt. Så är det nog. Nog. Ja. Som sagt, det här med begränsningar och resande då, för inte minst Stockholmsbyråkraterna, vad det tar sig allt mer komiska uttryck. Och meningen är väl nu en gång för alla så att Stockholmsbyråkrater ska väl inte resa så där in i helvete mycket i vad som nu kommer, i alla fall inte av egen eller av eget initiativ och så vidare. Så kan man väl säga. Mm. Och de är ju rätt många alltså. Och det är ju lite komiskt det här med hur man lyckas få många människor att reagera då genom reflexiv kontroll som metod för opinionsbildningen. Och det har ju blivit lite löjligt sådär att när Clarence Thomas i amerikanska högsta domstolen får en invitation för att fira den första svarta, eller det första svarta, ja, eller färgade, eller riksråd heter det i Sverige, men det, ja, domare i högsta domstolen heter det i USA då. Mm. Börjar det bli dumt då? Hur var det där med rättvisan för justitier där alltså? Var hon blind eller vad fan, var det blindstyr? Hur tänkte man där? Eller var det så att det skulle behandlas lika någonting eller så? Det spelar alltså ingen roll alltså. Mm. Det kanske gäller då könet på människan också. Det kanske ska vara lika behandling, kan det vara poängen. Och jag vet ju inte naturligtvis vad Clarence Thomas vet och inte. Men det finns ju i alla fall, det förefaller kunna vara på så vis att han har sett sig själv i en spegel en gång alltså. Och därvidlag kan man ju misstänka att han då skulle bli lite förvånad över att få den här inbjudan. Över utnämningen då, till festen för den utnämningen av den första svarta högsta domstolsdomaren alltså. Eller färgade, för vad man väljer att kalla det för. Det där är ju lite konstigt ändå. Alltså är det här med verkligen av en slump? Det, menar de på allvar att folk gör sitt bästa och så blir det så här? Det här är inte planerat alltså. Det är inte för att göra folk uppmärksamma på att ni måste tänka till här vad ni är utsatta för och vad ni befinner er inom ramen för någonting alltså. Mm. Det här någonting är någonting som har kontrollerats in i minsta detalj under överskådlig tid. Det får man inte glömma bort nu. Det är viktigt. Och vi sitter ju på ett sånt sätt eller i en sån position i det här landet så ja, jag vet inte. Det blir naturligtvis lite olika bud på sådana här inlägg och det är ju inte liksom ja, jag vet inte. Det har ju formats på ett visst sätt, alltså mönstren eller den processuella verksamheten i frontalloberna och så här, hur man hämtar information från barkarna bak och så här. Och jag vet inte, det är ju det här som måste vändas lite grann alltså. Och ett sätt att göra det här, det är ju genom reflexiv kontroll. Liksom. Man börjar liksom processa informationen lite annorlunda. Ett sätt att tydliggöra det här, det är ju alltså att krympa tidsförloppen så folk får upplevelsen av att
Jaha, det här är det som händer nu. Nu ser jag så här, jag kommer ihåg det här. Jag kommer ihåg när dieseln kostade 12 kronor liksom, och sådana här grejer. Och så vidare. Mm. Och nu höjer man räntan. Ja, men det där med att höja räntan och sådär. Och det är återigen många nu som ja, liksom inte kan se över det här. Det vill man inte göra, men det måste man göra nu. Det är under tvång. Där handlar det om folkbildning. Det är så att den sida som bekämpar den djupa staten, den har kontroll på det här. Och har haft kontroll på det här rätt länge, kan man säga. Man kan säga att det yttersta tecknet i det här, det är när man gör det här till en offentlig fråga. Och det kan man ju säga att presidentvalet 2016 i alla fall inte är en obetydlig indikation på att man hade faktiskt kontroll på det här nu. Och sen måste det här spelas ut alltså. Och som sagt, det är ju lite speciellt det här med Estonia, att det kommer upp nu igen alltså. Och det är kanske inte helt utan anledning att den här sista, eller senaste ska jag säga, föreläsningen om framväxten av det kalla kriget handlar just om det. Vad betyder det egentligen att man har då en korrumperad signalspaningsutrustning? Eller förlåt, telekommunikationsutrustning. Mm. Man kontrollerar kryptologin. Vad skulle det betyda om det uppdagades vara fallet? Lite grann som kryptograf då i förlagen på det. Där man lurar 150 allierade då. Mm. Men undrar ju en av ordning så här. Hur kommer det sig att man aldrig lyckades lura motståndarsidan då? Och vet man att man inte? Hur vet vi det i så fall? Mm. För om det var så, skulle de tala om det då? För då skulle ju i så fall det resas en massa frågor, och då skulle ju massa sådana här enskilda vinstmaximeringsintressen som finns inblandade helt plötsligt komma att ifrågasättas. Men vad fan gjorde ni det här för att tjäna på det som företag liksom? Det dog ju en massa människor. Vad är det för jävla svinerier? Skulle det kunna ha varit så? Man kan säga så här. Man kan ta en indikator i de här sammanhangen då. Mm. Efter första världskriget. Mm. Gustav Krupp von Bohlen-Halbach. Jaha. Jaha. Ja. Han sa en massa saker. Han hade tillverkat fältartilleri. Fast det hade Bofors gjort då. Sen 1919. Faktiskt är helt i strid med Versailles-traktaten. Mm. Det var ju synd. Alltså, fältartilleri. Mm. Och det här är det pinsamma i det här. Det står lite böcker här bakom då. Som är väl utvalda just för de här ändamålen. Och ja, det är valda delar ur en större samling böcker som jag har sådär. Att, det är lite märkligt att det faktiskt står att läsa innantill. Sådär. Mm. Det är konstigt. Sådär bara. Mm. Ja, ja. Och Good Morning America skriver då Ketanji Brown Jackson is sworn in as the first black Supreme Court justice in US history. Och ja, vad ska man säga, det är väl liksom det enda som saknas på bilden där från Good Morning America då. Det är väl möjligen bilden på, att Clarence Thomas är med på bild och är svart fast han inte är svart då alltså. Ja. Det man kan ju säga så här, det är trivialt och banalt då i den meningen så att säga. Det är uppenbart alltså. Och det är fan pinsamt att den ska behöva påtalas på det viset. Mm. Men det är på den nivån det är. Det är på den nivån det är. Mm. Det är det. Men det är ju en fantastisk tid att få vara med om det här. Faktiskt. Och vi har ju pratat om, det finns ett klipp på nätet nu om när Recep Tayyip Erdogan går bakom Boris Johnsons rygg och lägger handen på axeln då. Och mycket bra skådespeleri av de där två herrarna. Och Recep Tayyip Erdogan kan knappt hålla sig för skratt alltså. Sådär. Mm. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Ja, som jag har valt att förklara det där lite grann som att det
den brittiska högern, den följer hellre Boris Johnson i döden än att de byter åsikt. Och ja, som sagt, Boris vet hur man spelar för att vinna. Och den brittiska högern, den konservativa sidan där. Är det liksom verkligen en tidsenlig företeelse där? Är den ens, kan den misstas för att vara inriktad på att alla människor har ett lika värde, ett liv alltså? Mm. Kan det vara så? Går det inte lite fler liv av de här underordnade då? Gör inte det? Går det inte lite fler liv sådana som går åt per överordnad? Ja, jag tror det. Ja. Mm. Kanske är dags att gör någonting åt det där. Kanske. Jag vet inte. Och en ny skandal i den konservativa sfären då i Storbritannien. Den här gången erkände Christopher Pincher, tidigare biträdande chef för det brittiska utrikeskontoret för Europa och Amerika, att han var berusad och hamnade i slagsmål alltså. Och den 52-åriga berusade misshandlade två män på Carlton Club i Piccadilly enligt The Sun. Nu lämnar han posten som biträdande samordnare för riksdagsfraktionen men blir kvar för ordinarie suppleanter. Alltså han, ja, skrev ett brev då till Toryledaren Johnson. Alltså jag vanärar mig själv och andra människor på grund av att jag drack för mycket. Och det här är sista jag skulle vilja göra. Jag ber dig och alla berörda om ursäkt. Skrev han då ångerfullt till Boris Johnson här. Och det är ju lite det här alltså. Det, ja. Den här så att säga hårda kärnan ska vi väl inte säga. Men vimsiga kärnan då kanske eller så. Men de håller ju fast vid, det är lite romantik i det naturligtvis. Och känslogrunderna och värderingar som de har, de är ju det käraste de har samtidigt. Så är det ju fri för alla, men de kan nog ses som lite kära. För det har ju så stor del av de här människornas identitet har byggt på yttre omständigheter så. Att de har liksom glömt bort sin egen självbetraktelse i övrigt. Sitt eget känsloliv, sina egna känslogrundande värderingars roll i förhållande till verkligheten. Så. Och det, därför blir det lite så här. Och därför måste man ta det på det här sättet också. Det är ju lite så inspirerande att se. Jaha. Heja Anders Borg. Varför inte höja mer redan idag in i kaklet? Dagens Industri alltså. Och ja, Sveriges Riksbank höjde räntan då igår då och inflationen är hög och det är avgörande för att säkra prisstabiliteten alltså. Jaha, ja, det är avgörande att säkra prisstabiliteten, vad säger du? Ja, så prishöjningar är någonting. Så då kan man ju säga så här då, om det finns andra anledningar till prishöjningar, till exempel giriga handlare till exempel. Eller leveranskedjestörningar, leveranskedjefördyringar och så vidare. Och så kan man räkna på sådär. Alla andra anledningar, då är det problem för Riksbanken alltså. Ja, det blir, så måste det ju vara i alla fall om då prishöjningar är inflation. Så måste det ju vara. Eller spelar det egentligen någon roll för konsumenterna då? Och anledningen till varför de måste betala mer. Ja, det blir ju liksom dyrare i alla fall. Det blir inte mindre dyrt för att det är så. Men det verkar ju precis som att man har använt det där liksom på ett sätt som kanske inte är så där jävla moraliskt smickrande. Det verkar som att man har lurats lite helt enkelt i den meningen. Mm. Ja, jag vet inte. Jag hoppas någon gång jag får prata med den här Staffan Stock. Det måste vara en nians jävla idiot alltså egentligen. Så här i vuxen ålder kan man ju tycka det. Jaha, det ligger ingen dramatik i att sätta in ett extra penningpolitiskt möte. Det vore en stor fördel om räntehöjningarna kan komma fram tungt.
Biter inflationen sig fast kommer lönerörelsen att påverkas och ökar risken för att en lågkonjunktur med stigande arbetslöshet blir oundviklig. Genom att agera snabbt nu så säkrar Riksbanken en inbromsning av tillväxten nästa år och året därpå, men med inflationsförväntningarna ankras målet och då minskar risken för en mer allvarlig recession. Och man får säga att den här typen av bankprosa, den är ju, ja, det är ju en ordsallad alltså, som man, men det är ju häpnadsväckande att det här får gå klart alltså. Det är fan med konstigt alltså. Och man kan säga så här att penningens makt är stor och tro fan att det märks i det här fallet alltså. Det gör ju det. Svensken är inte särskilt ståndaktig. Det här med Sven Duva, det slängde i väggen liksom. Den enda ståndaktigheten här, det är den egna girigheten. Den står upp som ett fyrbåk i alla sammanhang numera. Och det är väl meningen då, naturligtvis. Eller det är meningen såklart. Jaha. Och ja, vad ska vi säga? Bra att Riksbanken agerar, ännu bättre om direktionen kortar av semestern och höjer redan i augusti. Ja. Jag vet inte om det man... Varför inte skriva då att norrlänningarna inför snus... förbud i Norrland alltså. Sådär. Det här med diesel gick ju åt helvete alltså. Det kan man ju säga. Alltså, ni kommer ju ihåg hur det här var. Det var förra sommaren jag satt och skojade om det där. Det var, och nu är det liksom. Och jag satt och hånskrattade där och tyckte liksom att haha, ja men vid 17 spänn kommer de fatta. My ass liksom. Det var väl inte så riktigt. Så bra var inte tillståndet alltså. På det medvetandet i landet. Det var inte det här alltså. Och man föreslog ett tag liksom att nej, men i Norrland skulle man betala mer för brännvinet än i Skåne va. Till exempel. Mm. Nej, gick inte hem alltså. Det blir inga reaktioner på det alltså. Nej. Det är till att tänka till helt enkelt. Ja. Jaha, och man från så att säga, amerikansk sida så kommer ju mycket så här historiska grejer upp i flödena nu. Och det är lite intressant och det är viktigt alltså det här med James Madison till exempel. Och en av de här founding fathers, alltså det här med konstitutionens skapare. Och det här handlade ju om till exempel i hans fall idag om slaveriet. Och det där var konstigt alltså. Och... och det verkar ju lite ointressant kanske för en svensk. Men man får titta på det i tiden och se vad var det för tider. Hur var tillståndet i USA egentligen? Det fanns inget USA då i den här tiden. Utan det var lite annorlunda. Alltså den här konstitutionen skrevs 1776 och såna här grejer. Men hur var tillståndet i omvärlden? Kan man säga så här att... 1686 då kom det kyrkolag i Sverige. Den lag grunden för befolkningsstatistiken genom kyrkobokföringen, eller det som på Jesus tid då kallades för skattskrivningen då, till exempel så här. Mm. Vad kan det här, kan det varit ett kontrollinstrument det här, tror jag. Kan det ha varit så? Jag vet inte. Hur som helst då, 1749 genomförde Sveriges första folkräkning genom tabellverket alltså. Varefter en samling statistiska tabeller kunde produceras. Initiativtagare till det var Per Wilhelm Wargentin. Sverige är jämte Finland häpnadsväckande nog de där som vi sitter så ihop med, eftersom Finlands sak är vår sak, eftersom Finland är vårt alltså. Ja, hur som helst, eftersom det var svensk då Finland. Det enda land som har sammanhängande uppgifter om sin befolkning så långt tillbaka i tiden. Häpnadsväckande alltså, eller hur? Mm. Det är ju konstigt. Och hur blev det så? Var det egentligen, hade Bo Jonsson Grip något med det här att göra? Hade han någonting att göra med pesten? Den där alltså. Hur fan blev han så där rik liksom? Hur gick det här till alltihopa? Och sen kom Bo Jonsson att han skulle bli med kung liksom. Själv gick han djupt. Jaha, redan då. Ja, 1749, men då hade ju Axel varit i farten med sin byråkrati en stund. Ja, faktiskt alltså.
Det där var ju lite konstigt. 1756 bildades myndigheten Tabellkommissionen och fick det uppgift att ansvara för tabellverket då, att tabellverket fungerade. Tabellkommissionen ersättes av statistiska beredningen som en slags rådgivande och koordinerande organ för den officiella statistiken, alltså den masserade statistik som ska ligga till grund för opinionsbildningen alltså. Kungliga statistiska centralbyrån inrättades, och därmed kan vi konstatera då att när det här händer då 1858, det är ju efter 1809 när kungen är helt impotent alltså, har inte någonting att säga till om, varken hit eller dit alltså. Och ja, då blir det då liksom en kunglig rådgivande och koordinerande organ för den officiella statistiken. Extra kungligt och fint alltså. Kungliga statistiska centralbyrån alltså. Ja, verksamheten domineras till en början av befolkningsstatistik. Efterhand tillkom då märkligt och häpnadsväckande nog till exempel jordbruksstatistik, kommunal finansstatistik, sparbanksstatistik, fattigvårdsstatistik. 1886, alltså, statistiska beredningen ombildades till statistiska tabellkommissionen som verkade till 1948 då den formellt upplöstes. 62 centraliserade påbörjades av den statliga statistiken till SCB alltså. Och 65 fick SCB en styrelse och ett vetenskapligt råd. Det är ingen som ser något speciellt mönster här som handlar om att, så att säga, skapa en bild, skapa en optik som ska få människor att tro på den här jävla rappakaljan. Det är ingen som har gjort. Det här, så kan man säga så här, det, Statistiska centralbyrån, ja, låg redan när jag var litet barn, alltså det är kanske möjligen ändå, trots allt inte på 1700-talet, men i alla fall. Så där, alltså på Karlavägen 100, garnisonen där, nära Sveriges Radio. Det är tunnlar mellan allting till och med, fan konstigt det här är alltså. Ja. Och alla de här myndigheterna då som satt ihop i de där garnisonerna, så de var i samma konstklubb också. Det var som ett litet kluster alltså. Det var som ett litet näste. Ja. Lekmark eller vad man ska säga. På det djupa staten. Tjänstemannaväldet alltså. Fantastiskt alltså. Ja. Det där är ju lite lustigt faktiskt, kan man säga. Och det finns till och med ett råd nu sedan 2002. Alltså, rådet för den officiella statistiken vid SCB. Det är så vad man utgår ifrån om man ska göra olika överväganden och ställningstaganden. Kan det finnas en fördel att kontrollera det? Om man vill ha utvecklingen i en given önskad riktning. Kan det vara så? Jag vet ju inte det alltså. Men man skulle i alla fall kunna, en vjolblyg liten undran, om det inte är så att någon skulle kunna ha kommit på det där alltså. Att det vore ju ett bra sätt att lösa det här smidigt på. Ingen kommer ju kunna, eller? Nej. Eller ska Riksrevisionen sätta sig och gå igenom det där också? Systrarna Enboms pappa kanske? Som missade Sidas bokföring, eller ja, rättare sagt, aldrig upptäckte den i alla fall. Nej. Kan det vara så? Gamle Barbro. Ja, den gamla Barbro i alla fall. Ja, det är ju genus där, vet du. Ja. Jag undrar om det sitter ihop det här på något vis. Det vet vi inte riktigt. Och som sagt, det taktas in big time alltså. För alla som har gått i sådana muntra, ja, sammanslutningar som Svea Livgardes drilltropp till exempel, och vänt klack på H-plattan i evärdliga tider, eller fått sina ny spit and polish putsade högvaktskängor nerskitade av äckliga hästar och allting på K1 sådär. Och, ja, det här med taktsteg alltså. Ja, där fick man inte hålla på med taktsteg såklart. Så snett ut fick man inte ligga. Men nu i alla fall så kan man väl säga så här, att nu taktas det in. Och nu är det taktstegsnivå på det här helt enkelt. Nu är det liksom, ja. Nu är det inte passgångarläge längre. Så kan vi säga. Den tidigare statsministern Ingvar Carlsson alltså. Från Borås lägger man till. Eller skriver man då i, ja, på Sveriges Radio alltså. En uppgift som man kan ju tycka liksom kanske får det här med Clarence Thomas att framstå som
lite, ja, otydligt nästan. Nej. Men alltså, Ingvar Carlsson från Borås. Var det Lindman i Stockholm man hette, Arvid Lindman? Det var ingen näsvis jävel som tänkte på Stockholms byråkratin alltså. När han blev Lindman från Stockholm. Inte? Hur vet man det, att det inte var det? Det kan ju ligga nära till hans, för Stockholms byråkratin måste man ju säga hade väl åtminstone någonting att göra med den där ryska bolsjevikrevolutionen. Man var ju fart, jag menar, man var ju fart redan innan, i början på 1900-talet, 5-7 och sådana där grejer. Ja, men det, ja, ni kommer ihåg det här med Gustav Oskar och hans, ja, diplomatgärning och sånt där, kommer ni ihåg? Ja. Ja, men det är lite speciellt, får jag säga. Det är faktiskt lite speciellt alltså. Hur som helst då, Ingvar Carlsson från Borås då anser att regeringen bör offentliggöra om det var militära transporter på Estonia vid förlisningen. Det kommer idag alltså. Och hur tänker att det här kommer nu? Är inte det fantastiskt? 2004 avslöjades att det svenska försvaret hade använt färjan för hemlig införsel av militär utrustning från Ryssland. Och vi kan väl säga så här att Stensö gör ju en förtjänstfull insats, ska jag ge honom här. Och ja, vi har en hel del kommunikation i ämnet sådär. Och han är bra, framförallt som någon annan närstående i de här sammanhangen sa så här, att han är ju häpnadsväckande med det tålamodet. Det måste man ju säga. Och det här, den som säger det, han är ju liksom inte kanske känd för saktfärdigheten i sitt intellekt då, man säger. Men just det här att Stensö faktiskt pallar att inte få, att inte skrika rakt ut då, sådär. Utan han är bra på maskhållningen där. Alltså, och, ja, lite snäll sådär och inte så aggressiv. Så det är fantastiskt roligt att kolla på också. Och det här blir ju liksom en stressfaktor i det här. Och ju fler sådana här stressorer man anbringar på den här typen av figurer då, som Dojan och de här, desto vävligare blir det alltså. Och han är egentligen, jag tror inte egentligen att Ingvar Carlsson är sådär superrutten, även om han då vid något klent tillfälle då moraliskt sett så utbrast då att vi tycker inte lika, som jag tycker i alla fall bankerna ska skapa pengarna där. Och, ja, det var på Haninge Folkets hus i någon öppet forum där som, ja, det var inför många människor sådär, så, och det var väl rätt givet att han så att säga hade sålt sig. Ekot har fått bekräftat att informationen om transporterna fanns hos regeringen i försvarsdepartementet 94 där, men Ingvar Carlsson förnekar att de kände till det där, och redan där sitter han ju. Och hur kan det vara så här då egentligen? Mm. Kaliningrad måste ju liksom rimligen ha haft signalspaning uppe i de här sammanhangen. Det var ju helt säkert. När kulissen med Sovjetstaten föll, så var det väl ungefär som Vladimir Putin sa någon gång, det här med smärsch. Var det inte så? Alltså kontraspionagets roll hade ju varit avgörande, var ju avgörande under världskriget för att det här inte skulle kollapsa. Ja. Och sen var det kalla kriget, och det ville inte Stalin ha alltså. Nej. Han fotade ju om hela kryptologin på telekomsidan alltså. Den militära delen där. Mm, 47. Mm. Hade han någon aning om vad det här var för någonting? Hade han en aning om att Sovjetstaten var infiltrerad? Mm. Kan det vara så här? Hur fan ser det ut om det framkommer att det är motsvarande kryptograf? Eller kryptograf-varianten alltså. På Warszawapaktens kommunikationsutrustning. Man kan ju säga så här, det vore ju tjänstefel i alla fall av underrättelsetjänsterna om de hade haft möjlighet att utföra det här. Att inte göra det, så långt kan man ju säga. Mm. Men hur fan går det då efteråt om det framkommer att man har vetat om allt det här hela tiden och att man faktiskt har spelat båda sidorna? Hur fan blir det då? Ja, det saknas ju inte kommunistdiktatorer som Ericsson har varit i farten med, det kan man inte säga. Man har aldrig brytt sig särskilt mycket om den, varken religiösa eller så att säga politiska ideologiska hemvisten för vederbörande kärlekslågans objekt liksom. Ja, man ömmar så varmt för vilken diktator eller passande figur som helst alltså.
Mm. Det har ju aldrig sittit fast på det viset. Det har alltid varit liksom ganska lätt att byta. Sådär. Ja, det är ju lite speciellt. Alltså, Ingvar Carlsson berättar då att det finns, att det fanns militärt material ombord på Estonia. Mm. Ja, man kan ju säga så här, kommer det fram då att det är motsvarande då att man har avlyssnat alla hela tiden. Och då har man ju följaktligen veta om allting hela tiden. Och då är ju alla sådana här löjliga grejer som ubåtskränkningar 81 och sådana här grejer. Det blir ju rätt mycket budget. Kan det vara så att Roine Carlsson hade fattat det där? Ja, men det här med att stå på bryggvingarna och glänsa och tycka att det här är ju jävla tramsigt teater. Det är alltså, vad menar man egentligen? Eller vad menade han? Jag tror att han hade lite koll på det faktiskt. Eller rättare sagt, han kanske visserligen inte var full, men han lät som han pratade på fyllan bara. Och i så fall alltså. Eller så var han inte det. Han menar faktiskt vad han sa alltså. Kan det vara så jävligt? Ja. Det kan vara så faktiskt. Det kan vara så jävligt. Mm. Varför skulle han annars göra så till exempel? Det är bara ett exempel, det är så många. Så, men Roine var ganska tydlig i den meningen alltså. Mm. Han drog sig inte för att, vad ska jag säga, uttrycka det. Det är ganska tydliga termer på ambassad. Beskickningar och sådär alltså. Mm. Eller diplomatiska beskickningar ska jag säga. Ja. Ja, ja, det där är ju lite som det är faktiskt, och det kommer. Och varför sa Vladimir Putin som han gjorde i de här sammanhangen? Det här med det tråkigaste som hände, det var ju det här med Warszawapaktens fall. Den spontana reaktionen är ju given. Alla tänker ju liksom, jävla Sovjet, bla bla bla, eller sådär. Mm. Kan det ha varit så här att Vladimir Putin visste vad det här var för någonting alltihopa, ända från början? Kanske till och med visste det redan från Peter den Store och Peter den Stores tid då. Vad som utgjorde den militära förutsättningen för den operationen. Mm. Det kan ju vara så. Han pratade ju liksom, vi tog tillbaka bara eller sådär. Antingen, vad konstigt det där, det var inte så länge sedan. Lite så va? Mm. Han kanske tänkte sig så här, den här kommunistbluffen som sådan, alltså den... Ja visst, det var ju en modernisering, men han gjorde sig förvisso, industrialiseringen gjordes av Ford liksom. Han fick sådana örnkors han också liksom. Jaha. Mm. Ja, men han kanske såg ändå någonting sådär, en möjlig bättre övergång då från den här kommunistkulissen. Kan det ha varit så alltså? Det kan ju ha varit så. Han förstod nog varför det föll i alla fall. Det gjorde han nog, ja. Mm. Och han kunde nog genom lite arbete under underrättelsetjänsterna konstatera att den här pamfletter och skit i verksamheten i Gdansk där och Lechowensa och Solidaritet, det hade lite kopplingar till Sverige. Det kan vara så att han har upptäckt det. Och det kan ju vara att han har lagt ihop de här sakerna. Det kan ju vara så också. Mm. Det kan ju vara så faktiskt. Och... ja, det kan ju vara så att flera stycken förstod det här och kanske valde att börja motverka det här i små delar. Ja, det gick ju inte så bra det där med Kennedy och sånt där, det var väl ingen höjdare ändå alltså. Bröderna Dahl och det här gamla gardet var ju kvar alltså, så det blev ju liksom till och med mordutredningen förblev kontrollerad liksom. Det var lite Estonia-utredningsvarning där. Alltså det är lite som att det är en tillbakakaka nästan va. Lite så. Helt plötsligt blir Ingmar pigg på att prata. Mm. Ingvar som stod öppet och sa att nej, han tyckte det var bra det här med bankerna. Och jag tackar min stjärna för att jag inte vrålar rakt ut alltså. Mm. Ja. Då ser man hur det kan vara. Det är mycket speciellt alltså. Det är mycket speciellt. Helt säkert är det det.
Och ja, det kan ju ha varit så att Kaliningrad, som sagt, ja, finns inblandade i det här. Mm. Kanske det här är en del i det här globala folkbildningsprojektet. Mm. Har inte en amerikan inblandad just också förresten? I någon form av dyk-operationer. Mm. Tänk om någon jävel har varit in och snott den här lasten. Och nu har den där. Till exempel. Mm. Fan har det gått till? Ja. Hur har det gått till? Och varför då? Kanske var det där från början. Man kan säga att om det är så här och ingen har gjort sig omaket att palma hem på den där lasten, ja, då är det ju som det, kan man säga. Då är det som det. Men det är det så. Det, som sagt, det finns en anledning till att man väljer att göra det här just nu. Då, tillsammans med Carl Bildt också. Just, jag vet inte vad det är med saken att göra. Kan det ha någon med saken att göra? Kan det här vara liksom en stor politisk historia? Jag menar, om det visar sig att kalla kriget var en bluff, då kan man säga att då förbleknar rätt många. Naturligtvis inte att jorden är platt, de måste jävlas lite ändå. Alltså. Men det är nästan, kostar nästan lika mycket pengar för att bygga en rund jord, så vad fan liksom. Ja, ja, sådär. Speciellt. Och History Salvage är ju en sån här amerikansk historiesida, och mycket är ju så att säga hopvävt nu, och det ska tydliggöras. Och det, de här flödena blir ju helt annorlunda nu, och det kan man säga så här, de algoritmerna som har varit, det är inte detsamma som är nu, det är förändrat. Mycket, mycket, mycket saker har ändrats i de här sammanhangen. Och ja, den 30 juni 1885 då så skrev Ulysses S. Grant då his final formal letter to his wife Julia. Och det där är ju ett lite sådär tragiskt, eller kanske ändå inte alltså. Han visste vad han gjorde, den här Ulysses Grant. Det gjorde han helt säkert. Och han, ja, han dog med flaggan i topp helt enkelt. Och hur det nu var med den här sjukdomen, vad den skapades av och så vidare, det, ja, oaktat vilket helt enkelt, så kan man nog se det ur perspektivet att det handlar om Ulysses Grant och den djupa staten. Det handlar om det här presidentskapet. Det fanns en, jag har tagit upp det där för länge, länge sedan, och tänkte liksom att det var kanske någon som skulle koppla lite mer på det. Jag tog upp det här, en bok då som skrevs av en Alistair MacLean och som heter HMS eller HMS Ulysses. Ja, och det är ju efter en båt, en jagare alltså, som är namngiven då efter Ulysses Grant. Och det här, och man kan säga så här, att hon hade fått förskeppet bortskjutet då, men det var ju vattentäta skott och sådär så. Men hon gick med full maskin då rakt ner i botten då för att försöka ramma en annan båt sådär, så krigade in i det sista då. Jag var ju sens moralen i den här boken då. Och jag tyckte den var väldigt, väldigt sorglig och tapper och, men tjusig då när jag var liten. Och så. Men lite grann om man tittar på den amerikanska konstitutionen som vi var inne på nyss här, så kan man säga så här, att just det här med ordningen och det här med återinförandet av republiken och så vidare, där fyller Grant en roll alltså. Det här med ordningen på presidenten. Mm, vilket nummer det här med 45 och sådär, ni vet. Nu har ju inte underlivsporslinen någon sån siffra direkt. Men ändå. Ja, sådär. Ja, hur som helst då. Estonia-katastrofen ser allt mer ut som en panikinsats från den djupa statens sida. Som dessutom tycks ha dokumenterats då. Och man använder alltså påtryckningar där. För man får ju, det finns ju ingen anledning till att de ska springa och gnälla nu liksom. Ett styng av dåligt samvete, då har man inte kommit på den nivån, det kan man säga. Det är för sent. Mm.
Det är liksom inte aktuellt, om man säger. Så det kommer alltså alldeles säkert, som vi har sagt hela tiden, att uppe i de här hålen på Estonia så kommer det komma en massa saker. Och det finns ingen tillfällighetsanstrykning i det här med att man torgför det här med kryptograf. Men man håller lite på intressena bakom kryptograf. Man låter Hagelin stå där och fronta lite grann. Men den som bara slår lite grann så sitter ju direkt liksom vad fan som ligger bakom i det här. Och inte fan klarar de sig utan telefoner. Och att samma intressen då skulle kontrollera telefonerna och ägna sig åt spioneriverksamhet både stort och smått. Och sen skita i den här med kryptograf som de ändå var med och finansierade från början. Nej, så är det ju inte. Naturligtvis inte. Och att de dessutom tillverkar de här jävla kryptografmaskinerna på licens då. Och sen lovar de aldrig tillverka en enda till heller. Det var inte så att Boris Hagelin var en dåtida techmiljardär. Det var inte så. Utan det var först nu på senare tider man kom på att det så där kan man göra. Och då, han kommer hålla käften. Garanterat. Han kommer inte snacka ner sig själv och sin tillvaro i det här. Och ja. Släkten Hagelin. Dagmar. Argentina. Falklandskriget. Flaskuppen. Den här köttproducenten alltså. Var inte det konstigt? Att han blev så stor. Mycket märkligt. Verkar som det sitter ihop ändå alltså. Trots allt. Ja. Så är det ju. Jaha. Det är bara så. Vi. Konstaterar väl då lite förmätet att det börjar trappas upp då engagemanget mot den djupa staten, alltså det här att Joe Biden måste faktiskt ställas inför riksrätt nu alltså, och John Voight är ute nu och pratar om det här då i, vad ska man säga, moraliskt förenklade termer kan man säga. Det är nere på befolkningsnivån nu alltså, de breda leden, den breda massan, där är det. Och det kan man ju konstatera då att när det har gått så långt så, ja, då kommer det starkare inbrytningar inifrån, helt enkelt. Nu kommer det där att haverera. Och ja, valet i USA är naturligtvis en sån punkt. Och en annan punkt då är när Sverige har fått sin första unisex-folk. Direkt då. Och vi väljer ju då att i det fallet då bara fråga oss så här, är det här jävligt svårt att se nu då eller? Vad det här är för någonting som pågår, att det här är ett folkbildningsprojekt. Att det handlar om att folk ska faktiskt tänka efter. Och som sagt, tro gärna att jorden är platt. Tro gärna att den är rund. Tro vad fan som helst alltså. Ja. Men vi måste enas kring vad som utgör vårt gemensamma problem. Och är det så att man har argument för att just det här med att jorden är platt till exempel. Och att det är en väldigt avgörande grej för all övrig analys. Det går inte nämligen inte att göra så mycket annan analys om det är sådär. Ja, då får vi ju ta fasta på det. Men man måste nog tänka sig i alla fall och göra så omaket och föra fram de argument som styrker att det är på så vis. Att vi måste diskutera om jorden är platt. Så att fler förstår det, alltså att det är det viktigaste. I det här. Och att det är ingen idé att hålla på och chatta om räntekostnadstillväxt, skuldmättrad, geopolitisk utveckling, självbildsrevision och såna här grejer. Alltså det viktigaste är alltså den geometriska formen alltså på den här himlakroppen. Så. Men då måste man berätta hur det så vi kan förstå det, vi som inte förstår det. Det är det jag vill ha sagt. Alltså. Ja, om man ser på kommentarerna till det här med att Sverige fått sin första unisex-folkdräkt så det ser ju hoppfullt ut helt enkelt. Alltså vad är det för jävla dynga liksom? Men det är ju på den nivån det måste vara alltså. Tyvärr. Och det ska man ta med sig i det här när man ska hålla på att
ja, så att säga, predika i verklighetens låga, i den, eller med den, eller under den, i ljuset av den, sådär. Och jag tror att i så mått så har jag liksom lite privilegierat som får sitta här och orera då, eller vad vi ska kalla det för, i den meningen. Det är inte lite släktträffen, det är inte riktigt samma stämning där då och så vidare. Men det är också viktigt att tro, för, alltså, man kan inte få direkt avstöten. Gränsen går ju vid då att vi kan inte ens diskutera vad som är en viktig fråga i sak här, alltså, utan det är bara det där är. Och ingen är villig att föra fram ett argument för att varför är det så? Det här är ju liksom rätt så viktigt att komma ihåg nu, helt enkelt. Ja, det här med unisex-folk direkt, jag vet inte. En som man så vitt det går att bedöma är en rätt så här hängiven djupa staten-apologet har ju varit Bo Teutenberg. Men frågan är egentligen det här när Teutenberg då, förra året, den 1 juli 2021, då, skriver då med avseende på en tidningsartikel då, och det här med att socialdemokratins samröre med den djupa staten och sådana grejer. Så här skriver då Teutenberg då, alltså det här är han delat årsminne idag. Alltså det är sånt här som S-regeringen absolut måste sitta vid makten för att bevaka, och att ingen annan sätter tänderna i. Där kan man väl säga att han på något vis gör gällande då att inte resten av det politiska etablissemanget skulle vara lika korrumperade, vilket naturligtvis är helt fel. Alltså. Livsfarligt av många skäl att tappa makten alltså och kontrollen över alla affärer och skandaler. Så långt är det ju inte så mycket att diskutera om. Alltså. Men, och det blir inte bättre alltså. Redan på 1950-talet var Palme god vän med socialdemokraten Birger Elmer, sedermera mäktig chef över hela IB, alltså svensk spionchef. Och vi har ju tjatat lite grann om Elmer och Tede Palm och det här gänget och Reinhard Gehlen då. Denne hade en utomordentligt bra förbindelse med CIA, ett viktigt organ i Erlanders hemliga samarbete med, ja, USA, NATO då. Det är den fråga jag ställer mig i hela serien Dagbok från UD, volym 1-5, särskilt volym 5, där jag pekar på de hemliga sidor av personen Palme som har med hans militära underrättelsebakgrund och hans grundläggande USA, NATO, västförankring att göra. Jag klarlägger att Palme kom från militära underrättelsetjänsten och han trots det kontroversiella och politiska språkbruket tillämpade Erlanders hemliga militära avtal med USA och NATO från 50-talet. Alltså USA-NATO-skydd för Sverige mot Sovjet. Dubbelspel. Och ja, på något vis så får jag känslan av att det fanns en anledning till att Teutenberg började vistas på min sida och titta vad jag skriver och såna här grejer. Och jag var ju redan inne på den här bollen, eller på den här bogen, sedan många år tillbaka, och det kan ju vara så. Det kan vara så här alltså att det har varit säkert innan det kommit på sig. Mm. Och jag får faktiskt vara lite noga nu närmsta den här tiden som kommer med vad man sätter fötterna. Va? Nu är det här som jag pratade om nyss, alltså det taktar in. Alltså. Nu är det här meningen att det här ska gå i takt över hela linjen. Så här, några kommer ju naturligtvis bli tvingade att gå före. Antingen de vill eller inte, ska man säga och tillägga. Mm. Men möjligen kan det här, en sån grej som kalla kriget, anses vara en långt mycket större grej än om jorden är platt då. Om jag säger lite, ja, sarkastiskt kanske. Mm. Det skulle kunna vara så. Det skulle kunna vara så att det här med Estonia blir en geopolitisk signifikant händelse ur det perspektivet också. Mm. Det är mycket som skulle hamna annorlunda till i just den verkligheten. Så är det bara. Ja, och på det temat kan man ju säga så här, när Göteborgsposten säger så här: mystisk raket har slagit ner månen, och NASA jämför storleken på kratrarna med de från Apollo-raketerna som slog ner på månen i omgångar under 1970-talet. Den största gropen därifrån mäter 35 meter. Nya kratern är belägen i närheten av Hertzsprungkratern som finns på månens baksida. Den nya kratern är belägen
Alltså på baksidan, ja. Ja. Vem sköt upp raketen? Och frågan som jäckar astronomerna är, vad är det för rymdfarkost egentligen som nådde månen i våras? I nuläget är det högst oklart och inget land har anmält raketen som sin egen. Det här är ju jättemånga konstiga saker nu som kommer upp. Faktiskt. NASAs teori sträcker sig inte längre till att spekulera i vad det var som har orsakat en dubbelkrater. En rymdrakets massa är vanligtvis koncentrerat i änden, alltså där motorn befinner sig. Ja, mer än så vet ingen för närvarande. Nej, just det. Nej. Ja, det kommer alltid vara mycket roligare än om prognoserna för kratern, dess djup och dess diameter hade varit helt säkra, säger Mark Robinson här då, då i avslutning på Aftonbladets artikel, fick jag för mig, Göteborgs-Posten. Ja, sådär. Mm. Det där är ju blåser nu, va? För det där är någonting konstigt. Ska folk tänka efter kring det där? Det är ju speciellt alltså. Ja, ja. Många smittfall i staden Dandong nära gränsen till Nordkorea har fått Kina att misstänka vinden, alltså som ansvarig förövare i de här sammanhangen. Boende i staden ombeds stänga sina fönster och nu ska nya maskiner undersöka teorin. Alltså vi måste säga att Kina är tydliga i alla fall i sin eller i sitt reflexiva kontrollspel med avseende på optiken alltså. Men man driver öppet med WHO och smittrisken och ja, WHO är fantastisk, Tedros är fantastisk, Umeå universitet är fantastiska. Ja, KAW, ja, Knutis Alice Wallenbergs stiftelse är ju jättefantastisk alltså, Karolinska också. Jätte, jättebra alltså. Mm. Ja, Filippa är fantastisk också. På tal om Nordkorea och så. Mm. Ja, se om ni hittar kopplingen i alla fall dit så kommer ni kunna hitta en hel del annat också. Sådär. Vem vet, ni kanske till och med hittar till Täby. Sådär, man vet ju inte. Jaha, och ja, Erdogan han lovar att utlämna 73 personer alltså. Ja, det är konstigt. Mm. Och jag vet inte, vi betonar kraftigt budskapet att vi förväntar oss uppriktig solidaritet från våra allierade. Inte bara ord utan också handling. Säger Erdogan i ett AFP då. Och ja, man släppte på det här vetot. Ja, helt plötsligt är det 73 stycken. Ja, vem vet, det är rena riksvägen alltså. Så. Mm. Ja, det var ju några till då utöver då. Mm. Ja, man vet ju inte riktigt vad han menar. När han inte går och klappar Boris på axeln. Och straffen är en viktig signal, förr eller senare kommer ni åka dit, skriver någon, ja, Irena Posar i Expressen. Och jag vet inte. Är det de som är problemet, tror jag? Är det de som håller det där? Mm. Det finns inga andra större, mer sinistra krafter i bakgrunden till på det här. Nej. Och alla en sån Ehud Barak lallar runt där med halva Mossads personskydd med, medan han ska in och vränga småbrudar. Eller är det något annat han gör? Jag vet ju inte riktigt. Man vet ju inte det riktigt hur det är. Och underrättelsekollektivet, de är inte alls inblandade i sådana här prylar. Ingen polisiär verksamhet där. Kapten Klänning, hejsan. Handelshögskolan, Häxer. Stiftelserna. Mm. Maxwell. Mm. Barbro Enbom, just det. Det var hon med farsan på Riksrevisionen. Ja, den syrra också. Karin att de var. Ja, jag vet inte, det kanske inte sitter ihop. De bara råkar hela tiden. Sådär. Ja. Mm. 73 terrorister som sagt var jag och ja, kan det här sitta ihop med, ja, sådär, någonting. Sverige som inkubator för terrorism, varför sa han sådär för? Verkar som Estonia, man har sopat ihop en jävla massa grejer där alltså, för att få en massa problem i världen också dessutom.
Man kan säga att vi kan ju träta hur länge vi vill om vad som var den huvudsakliga orsaken. Och vem fan vet. Kanske ungefär som med 9-11. Det var allt ifrån sprängämnet i fråga till ja, 3D-projektioner till jag vet inte vad. Hur många som helst. Alltså, alla tjafsar om vilket det är det ena eller andra som är grejen här nu. Alltså. Ja. Färre pratar om Black Eagle Trust Fund, Building 7, Enron och så vidare. Men man städade ju allting och vi slutade med att vi tjafsade om vilket var som var huvudgrejen. Visst. Mm. Det kan ju vara bra kanske. Eller inte så kanske. Mm. Ja. Mm. Finlands gräns mot Ryssland kan förstärkas med stängsel. Ja, vad ska vi säga? Det är frågan om man ska hålla någon instängd eller utstängd. Det är ju liksom det. Jaha, och ja, det verkar som att ja, de paramilitära enheterna i Ukraina koordineras av det västerländska underrättelsetjänstkollektivet, kan man tänka sig. Vem är det någon som är förvånad? Nej, det borde det inte vara faktiskt. Det är faktiskt ingenting att vara förvånad över. Det är bara så. Det är bara så. Och jag vet inte sen egentligen. Tidigare rapport om Estonia behöver korrigeras, skriver man då i Sveriges Radio. Det tror väl fan det. Det är nog så att det finns hur mycket som helst dokumenterat i det här redan. Och vad ska man säga? Det är nog... Man ska nog inte utesluta att någon annan har varit där och hämtat den bevisning som behövs för att det här ska kunna köras på. Alltså, och sen det här för att det här folkbildningsprojektet ska gå att genomföra på det sätt som önskas. Och då finns det ju i alla fall ur det perspektivet en lättare förståelse att göra i att ja, nu är de tvungna alltså. Det är ju så. Och de har varit medvetna om det här länge. Vad det här handlar om och varför. Det kan ju vara värt att tänka på i det här läget. Högst på Erdogans önskelista ligger nu JAS Gripen enligt en försvarsexpert då. Och ja, och Akabave, hon tycker en röst på S är en röst på Erdogan. Och jag vet inte, det kan man ju säga så här. Säkerhetsbolag säger evakuering från Almedalen, varnar för Ryssland. Mm. Men det där med resorna alltså. Kommer de någonstans då? Verkar det bli med passen? Jag vet inte. Är det här inspelat alltså? Är det här dokumenterat? Då kan man ju säga så här. Då är ju risken att Stockholmsbyråkratin är tämligen väl kartlagd. Ja. Och då blir det inget jävla mene tekel och farsin där inte. Nej. Du är väg på våg och funnen för lätt. Det kommer nog inte vara så. Alltså, det ska nog utredas ordentligt om det är det med den här lättjan. Då. Eller lättsinnigheten kanske snarare. Jaha, och ja, är Sveriges Radio med i det här jävla spelet? Vad är deras roll? Är det verklighetens ljus som gäller där? Eller är det opinionsbildning för att bevara det här systemet? Som per mekanisk natur och karaktär innebär att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Vilket av de där två är egentligen? Ja, vilket kan det vara? Ja, ska aldrig meningen börja skriva om det här? Nej, det ska de inte. Det är inte deras uppdrag. Det kan gå att tvinga dem till en viss gräns, men sen går det inte längre. Då upphör de helt enkelt. Jaha, ytterligare till pansarvapen till Ukraina därför alltså. Och ja, man kan säga... direkt från neutrala humanitära stormakten i Nord också känns som Sverige skickas pansarvärnsvapen och minröjningsutrustning. Är det inte dags att vi skickar JAS då? Undrar vi lite blygsamt då. Och det måste man ju säga att en liten blygsam pojk som Reine, han har ju fog för sin undran i den meningen. Det måste man förstå i det här läget. Alltså, han sitter där med sin snuttefilt i skogarna liksom och tycker vad fan är ju konstigt det här alltså. Ja. Ja. Ja, men det är ju sånt som händer alltså. Mm.
Ja, Zelensky är ju en stor humanist och demokratiförespråkare naturligtvis. Han har ju extra sådana här, ja, sådana här emissarier då, eller särskilda sändebud från Sverige då, tre stycken då, när det gäller just ekonomi och demokratiutvecklingen, de två ämnena som faktiskt Ukraina visar nu är de mest framträdande egenskaperna hos det här landet, som visserligen kanske inte har någon, så att säga, rättslig kapacitet, men de är å andra sidan så framstående just på det här med demokrati och ekonomiutveckling. Så man får nästan ta det som laga skäl till att man håller på lite grann hit och dit alltså. Och att han önskar då en journalist döden alltså, för att hon exponerade hans lögner mot ryska soldater. Det blir vad det blir, för Ryssland är dumma i huvudet alltså. Och har liksom bara ondsinta saker alltså. Och Vladimir Putin har, enligt någon svensk minister där, om det var Marita Ulfskog kanske, eller vad fan det var. Ja. Så oerhört elaka ögon alltså. Ja, det måste man ju säga. Och det är väl, ja, som det är helt enkelt. Och Saab har skrivit på en liten beställning alltså häromdagen. Och från FMV, Försvarsmaterielverk, alltså det där stället som om den gamla generalen alltid tjatar om, det här med att de folk hade klart för sig hur, alltså så att säga, turerna går, men hur dörrarna ser ut mellan generalstabskåren och FMV och krigsmaterielindustrin alltså. Då skulle ingenting se ut som det gör i det här landet, och alla de här försvarsfrågorna skulle vara försvunna helt enkelt. Och ja, nu har man alltså beställt en Global Eye, ett Global Eye-system här. Och det fina med det här Global Eye-systemet är att det är kompatibelt med NATO-system. Och vi alla undrar ju hur det egentligen kommer sig att NATO, som är liksom en rätt så stor apparat, är tämligen dyrbar i alla fall. Även om allting är lite sådär, ja, laissez-faire. Det är ju liksom, knappt seriös verksamhet alltså. Men ja, men tillgång till de här stridsledningssystemen och sådär. Ja. Hur kommer det där så att man får tillgång till, att man ens kan göra det kompatibelt? Borde inte det här vara försvarshemligheter alltså? Alltihopa. Förvisso under enskilda nyttomaximeringsintressens flagga, men ändå alltså. Det är ju lite konstigt, är det inte det? Det är värt att tänka på. Det ser lite märkligt ut. Och jag tror att ni är mogna nu att, så att säga, ta till er det här på ett annat sätt än vad ni var tidigare faktiskt. Och det är därför kommer det här just nu också. Passande nog, vi är tacksamma helt enkelt. Jaha, i natt då, Putins nya Sverigebesked, då kommer Ryssland att svara, Marcus Oskarsson alltså. Och ja, som sagt, vad kommer han nu? Ja. Ja. Jag vet inte. Marcus där, han verkar sitta lite dåligt till. Mm. Kanske det. Mm. Ja, vi får väl se helt enkelt vad som blir av den saken. Jaha, Morgan Johansson har då hos Marcus Oskarsson, ja, figurerat som att presidenten krävde Morgan Johanssons hjälp alltså i det här med ASAP Rocky. Ja, Morgan kanske ställde upp. Enligt Robert O'Brien så handlar det om svenska rättssystemet. Det var så. Kanske är Marcus Oskarsson spelar en roll. Man vet ju inte det riktigt alltså, för det är ju lite lustigt, får man ju säga. Ja. Boris Johnson vill se könsbyte på Vladimir Putin. Rubrik alltså. Marcus Oskarssons rubrik alltså. Mm. Men han kanske tror att det där är ungefär lika populärt som unisex-folkdräkten. En succé alltså. Man tror det på allvar alltså. Ja, jag vet ju inte det alltså. Men man kan ju undra lite grann så där ibland. Faktiskt. Ja, jag vet inte mer att
Naturligtvis Bashar al-Assad som erkänner ukrainska utbrytarrepubliken Luhansk och Donetsk i östra Ukraina där. Donbassregionen där. Mm. Just han också. Det är konstigt. Mm. Det konvergerar, det går ihop. Det börjar bli som en riktig kramp alltså. Mm. Det börjar likna kärlek, banne mig. Alltså, det är kanske det som man menar med det här med att nu kommer det kärlek bara alltså. Sverige ställer stridsfordon för 17 miljarder. Och det kan man ju säga är lite speciellt sådär, neutrala Sverige. Kanske det finns en optik i det där också. Kanske det finns ett anslag till eftertanke. Kanske det är meningen att människor ska reagera. Reflektera. Mm. När reaktionen blir reflektion. Mm. När det inte blir reflex. Mm. Tanken hinner in emellan känslan. Och agerandet. Mm. Det är ju det. Hela tiden. Ja. Boris Johnsons utspel om Putin var en kvinna alltså. Och ja, då skulle han inte hålla på med sån här erövrings... ja, äventyrligheter alltså som är Ukraina. Alltså. Och Storbritanniens premiärminister Boris Johnson tycker alltså att Rysslands Vladimir Putin är ett perfekt exempel på toxisk maskulinitet alltså. Och det tror väl fan att Marcus Oskarsson tar upp det alltså. Man skulle kunna säga så här att i ljuset av verkligheten så kan man säga så här att Marcus Oskarsson, han förefaller allt mer vara verklighetens bild av toxisk maskulinitet alltså. Mm. Han är inte vad man kan kalla för übermacho. Och det kan man ju säga så här. Det stinker inte testosteron om honom om vi säger som så då. Det kan jag inte påstå. Ja. Det är nog så. Tunga S-veteraner, en skam för Sverige alltså. När det gäller kritiska mot Sveriges förhandlingar med Turkiet alltså. Ja, vad konstigt. Vad är det de är rädda för? Jag vet inte faktiskt. Faktiskt. Pierre Schori alltså, den mest kritiska S-veteranen som tidigare biståndsminister, tidigare kabinettssekreterare på UD och nära medarbetare till Olof Palme. Ja. Just, men om man sätter in honom då i kontexten av det här vi har pratat om idag. Och så tycker han det är för jävligt det här med Turkiet. Mm. Vad är han rädd för? Sitt eftermäle, men det har han ju skött tidigare. Så det är väl ingenting som... Men eftermälet verkar det vara. Alltså, någonting kan drabba honom. Vad är det du är orolig för då? Montreux. Mm. Maj-Britt Theorin. Ja. Ja. Jag vet inte. Mm. Det där är speciellt alltså. Det finns många som är lite speciella här alltså. Numera. De verkar stressade. De verkar så stressade alltså. Sådär. Jaha. Och det är... ja, det här med aborträtten i USA. Som sagt, det handlar om pengarna. Det handlar om fosterhandel. Fosterdelshandel. Och så vidare i det här. Det handlar om barnhandel. Det handlar om human trafficking. Och så vidare. Det kommer mycket av det naturligtvis. I det som kommer. Och ja. Som sagt, den här skytten som greps då i Oslo. På ja, CJ Hambros plats alltså i Norge. Hambro. Om vi tittar tillbaka på vad vi har pratat om idag. Vi har pratat om Epstein. Vi har pratat om Handelshögskolan. Vi har talat om Maxwell. Om underrättelsetjänstkollektivet. Sexhandeln. Vad fan har Hambro med någonting att göra? Nu googlar vi lite Hambro. Eller tar lite Hambro-sökningar på bloggen så får ni se. För er som inte har gjort det ännu. Då.
Ja, och som sagt, alltså Gabbard tycker att Biden närmast begår förräderi genom att låta Zelensky diktera vad för mål som USA ska ha militärt. Alltså, det där är ju inte riktigt seriöst. Och det kan man ju undra om det kanske har någonting med Burisma att göra. Kanske det har någonting med Uranium One att göra. Kanske det har någonting med Kolomojsk att göra. Kanske i så fall har det att göra med Zelensky som faktiskt arbetat hos Kolomojsky och så vidare. Jag vet inte, men det skulle kunna vara så. Alltså. Det skulle kunna hänga upp lite grann på det viset faktiskt. Och ja, vi får väl se hur det blir. Jaha, och Rumble har då Ericsson Corporation and National Security Risk vid den här Michael Corey, journalisten. Och vi har kontakt med de här människorna då, och som sagt, vi håller vår linje och vi håller på det vi gör i det här, alltså eftersom vi sitter och de sitter där de sitter i den meningen, och vi har ju liksom lite olika målgrupper i så motto. Och som sagt, ja, de har en del att ta till sig helt enkelt, och ja, de himlar med ögonen och kippar efter luft liksom mellan varven. Och det får man ju förstå, alltså det här är ju lite speciellt faktiskt. Och det här, just den här typen av sändningar som vi bedriver här, och ja, det blir ju ännu mer speciellt. Det är helt enkelt inte för alla amerikaner, så är det faktiskt. Och därför har vi gjort den här Free People's Movement som så att säga insteg i den här världen då, eller vad ska jag kalla det för. Jaha, och ja, Roe versus Wade då, och det här med RFSL, det här med Planned Parenthood International, Margaret Sanger, Eugenics, med grunden då i det här med Harriman's Eugenics Congress den 16 till 23 augusti 1932. Gunnar och Alva Myrdal, The Negro Problem. Bad Seed. Rasbiologiska institutet. Anne Nerbe-projektet. Sven Hedin, Heinrich Himmler. Heinrich Himmler, muter. Hambro. Hewitt, för amerikanska Swedish Match, avsätta Hitler, dialogen med Wallenberg, Hitlers medvetenhet, Rudolf Hess flygresa, Churchills moraliska ställningstaganden. Tror fan det att han och Roosevelt kom överens. Ja, Pearl Harbor. BB-39. Arizona. Valfusk. Ja, ni hör ju själva. Det är vad det är. Det är fantastiskt. Och ni är fantastiska. Ni ska ha det största av tack, som vanligt. Och ja, som sagt, vi går lite på slaklina i det här och får väl hänga i direkt när det beger sig, för det här kan ju gå rätt snabbt nu som ni själva förstår. Vi är ju nere på en otroligt utpräglad kärna med en enorm densitet i det här alltså. Det är så. Men det, kära vänner, så säger vi väl så att vi hörs senast på måndag. Senast alltså. Så får vi se vad den här helgen för med mig. Men jag önskar i alla fall en fantastisk helg, och det kan jag garantera att det blir på ett eller annat sätt. Annars hörs vi måndag.